honom på lite såna här avgörande situationer i en match som väger. Det tror jag absolut man kan använda honom till. Dalen, oj oj oj. Helsingborg rivstartar. Bra läge. Ja, det är bra att de hugger på de där lösa bollarna. Och mål! Det är här att Helsingborg kliver upp med sin höger forward högt och det tycker jag... Oj! Vad är det som händer? Ta för sig offensivt på ett helt annat sätt. Sen måste jag också säga Kettil Kronberg tycker jag att han kan mer. Kommer mål! Oj, vad fint. Och där har vi. Det är Tokos. Vi talar om trollen. Framåt, ska jag säga. Så. Bra läge här. Kronberg till Tokos som hörs. Ställt in sikten. Fjölstrand och Jonsson. Åh, han hittar bort det. Aj, aj, aj. Linus Nordgren. Där har vi den. 35 sekunder kvar på powerplay. Nordgren, bra läge. Ja, och Gullstrand sätter den där. Nästan så jag vill applådera det här. Snyggt spelat. Bra boll. Tjeckerna. Sushanek och Tomášek till samarbete. Och nu är de ju sex också, så nu kan de släppa ut den på någon. 18-34. Och där har vi den. 5-4. 30 sekunder kvar. Helsingborg fortsatt med boll. Ja, sätt press där nu då. Det är trångt där vid sargen. Kan de byta kant nu så är inte Dalen riktigt med. Istället får Tokos ett jättebra läge och han rullar igenom där.